Selarik fyller på, Heinemann också där, Sylvegård som trycker till och då hettar det till, Rivik ilskna till lite och då kommer Leksandsspelare skynda dit för att kliva emellan. Men Sylvegård försöker ta hand om Rivik och få till någonting där. Det är klart att Sylvegård vill ha med sig ligans bästa spelare ut. Det är ett bra byte alla dagar i veckan det. Och samtidigt betyder det hur Leksandsspelarna vill hålla undan Rivik från situationen. Inte tycker att, ger inte in i något här. De drar inte på någon avstängning eller något nu inför slutspelet. Vi ser vad det mynnar ut i då. Det här var det som föranledde hela taktik där uppe. Och Rivik tappade klubban. Så puttar de inte på varandra där båda. Rivik liksom plockar ut tandskyddet där när det börjar hetta till. Kanske då han borde ha extra mycket att ha på sig. Ja, Sylvegård gör sitt jobb. Försöker väcka Malmö. Det är ju helt rätt någonstans ändå. Kliva in med energi. Få en gnista kanske.